Semesterrapporten är en sammanfattning utav de 7 starkaste semestertrenderna som vi ser just nu. Och dessutom så redovisar vi också 6 olika semestertyper som vi har kunnat kartlagt via en stor undersökning som vi har gjort. Och idén till semesterrapporten väcktes för över ett år sedan när vi satt och tittade på all den information och alla de kundintervjuer vi har. Och vi tänkte att det här är ju något som är faktiskt väldigt spännande att dela med sig av. I och med att det är så otroligt många som är intresserade av fenomenet semester. Media skriver om det, utbildningar som handlar om semester och så vidare. Så vi tänkte att det kan vara väldigt spännande att se om det finns ett intresse för en sån här typ av rapport. Ja, i semesterrapporten har vi ju sammanfattat allt det vi ser i 7 övergripande semestertrender. Om man kort ska sammanfatta de här 7 trenderna så är trend nummer 1 är semestern gör oss lyckligare, därför reser vi allt mer. Nu finns det till och med forskning som bevisar det här. Trend nummer 2 är olika behov i olika situationer. Vi semestrar allt fler gånger på ett år och det är väldigt tydligt att vi har väldigt olika behov i olika typer av semesterresor. Det är väldigt viktigt för semesterföretagen att förstå det och leva upp till det. Tredje trenden är det här med service. Service är viktigt och personlig service här och nu blir viktigare och viktigare för fler människor. Oavsett om det sker via digitala kanaler eller om det är det personliga mötet med kunden. Fjärde trenden handlar om att vi vill ha det bättre än hemma. Vi vill ha en standard och en miljö på hotellet där vi är som ger lite extra lyxkant. Så vi vill ha det bättre än vad vi har det hemma. Femte trenden handlar väldigt mycket om det här att det går från vart till vad. Att det handlar mer om vad vi faktiskt vill uppleva på semestern än vart vi faktiskt reser. Och det kan vara allt ifrån att vi vill ha det lugnt och skönt och uppleva en bra semester med familjen till mer äventyrliga saker. Sjätte trenden, det är resan som livsstilsförbättring. Det här att vi ser att vi vill ha ut något mer av vår resa. Det kan handla om träning, att komma hem som en fräschare, starkare människa. Men det kan också handla om ny kunskap, att vi vill gå någon kurs eller att vi vill bidra på något positivt sätt till det ställe dit vi reser. Sjunde trenden, chartern är död, länge lever chartern. Chartern är en semesterform som har varit utdömd många, många gånger under historien. Men ser vi väldigt tydligt att chartern fortfarande är ett väldigt starkt alternativ för miljontals svenskar. Och att chartern har haft en väldig förmåga att verkligen anpassa sig utifrån kundernas behov och önskemål.